Frälsarkrans, det är ett gammalt ord för ett livräddningshjälpmedel. Den här vandringen är också en livräddare för dig och mig som rusar på lite för mycket och som längtar efter balans i livet. Den största pärlan i livet, den är guld värd. Alltings ursprung och mål. Du är gränslös, du är nära. Du är ljus och jag är din. Du är gränslös, du är nära. Du är ljus och jag är din. Du är gränslös, du är nära. Du är ljus och jag är din. Jag är en pärla. En pärla som får fler och fler lager när åren går. Alltihop börjar med ett litet, litet korn. Ett mysterium. Människan formas i det fördolda. Vi kommer till världen skyddslösa. Men vi behöver fortsatt omsorg och värme. Omslutas och vara trygga. Överlåtelsens pärla. Som att vila i ett varmt, härligt vatten. Vi behöver träningsredskap för livet. Och jag sitter med några bra träningsredskap här. Väldigt mycket går allt för fort idag. Här hjälps vi åt att ta det långsamt. Och man kan ju också behöva känna sig fri. Röra sig var som helst. Eller dela med sig. Tältet saknas här, men det står för enkelhet. Och det här för bekymmerslöshet. Och det här, det är tystnadens mantel. Övning ger färdighet. Träning resultat. Tänk när man kan simma, cykla och gå. Och det bara är självklart. Då är det bekymmerslöst. Härligt. Att vara bekymmerslös, det är att kunna ta det lugnt. Och långsamheten ger nya perspektiv. Två röda pärlor. Kärlekens pärlor. Ömsesidighet. Att få ge och ta emot. För att kunna ge behöver vi först ta emot. Och när vi tar emot kan vi också ge. Ett underbart mysterium.
Hösten, det är mognadens tid och tiden för eftertanke. Här finns tre hemligheter, en grön och två vita. Grönt för tjänandet, tjänstvilligheten. Och så två vita pärlor, du och jag. Här har jag alla de jag tycker om, som är pärlor. Men så finns det ju faktiskt de som jag har svårt med. Och då är det skönt att ta hjälp av det här och inse att de är pärlor, de också. Livets pärlor och mysterier. Ja, snart är vi varvet runt. Och när livet går mot sitt slut, då har vi ofta åldrats. Precis som taket bakom mig. Nattens pärla, den står för både döden och det mörkaste mörka i livet. Och när det kommer, bli inte allt för orolig, för att det har ett värde. Det finns en trygghet också i mörkret. Och efter mörkret kommer ljuset. Livet skiftar, precis som årstiderna. Dag och natt, ljus och mörker. Det finns ett inbyggt mönster i tillvaron. Det ger trygghet. Det ger tillförsikt även i det svåra. Du är gränslös. Du är nära. Du är ljus. Och jag är det. Frälsarkransens formgivare är biskop Martin Lönnebo. Och han har knutit Herrens bön till pärlorna också. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.